Du vet, igår husbybadet som vi brukar bada på. Du vet, i förrgår, det var en tjej som drunknade. Ja, men sluta nu, sluta! De var... Hallå, hej. Hej. Ska vi sova? Jag tänkte läsa en spökhistoria för er. Ja. Det var en gång en flicka som tappade bort sig i skogen. Hon kunde inte hitta tillbaks, så hon svalt igen. Och blev ett spöke. Och hon får sin hämnd genom att döda oskyldiga. Som straff tillräckligt. Detta hände för 14 år sedan och hon spökar än idag. Så, godnatt nu. Godnatt. Men hur dog hennes offer? De dog av en dödssång. Nej. Nej, men man ser i vattenflaska. Men... Ser du inte sjunga? Oj, vänta. Man ser vattenflaskan för det första. Man kan inte bara filma nära hennes fötter. Men du blir blöd. Arg. Vad är det som händer? Jag kör nu! Vad är det som händer? Ha ha ha!
Fan vad vidrigt. Men kola och ketchup. Oj, förlåt. Fan vad hemskt.